Ja, nu ska Lennart Simpsonsson spela en riktig negerballad. Ur Södra Teaterns nyårsrevy. Text Esse. Mm. Musik Håkan von Eichwald. Trampat många träd och ned mot jorden tryckt mot hans kropp. Sådan var hans lag, aldrig någon bra dag utan fruktan fylld av hopp. Och nu får musiken tala för sig själv. Det handlar om slavar. Och bundna. Fantastiskt. Hyland. Förlåt, Jocke Ekberg. Lennart Hyland, vad sa du? Jocke Hyland. Men Lennart, spela något du själv vill spela nu.